inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. Nej, men det är kul. Det var ju ett tag sedan nu och lite ringrostigt. Vi har fått några fina vurpor här, men nu börjar man komma in i det, så det känns väldigt roligt. Vad är det ni liksom gör på ispassen här? Du har en galning som står här utanför. Ja. Nej, men vi jobbar väl på att komma igång mest och köra lite skridskoteknik och lite utspel. Så det är inga små detaljer nu, utan mest i det stora hela och sådär. Hur känns det liksom? Du var inne på det lite ringrostigt, men ni har inte fått så jättelång vila från isen. Hur känns det? Nej, men det känns bra ändå. Jag tycker det här känns bättre än att liksom kliva på i augusti och inte ha varit på is och bara kört fys. Och jag tycker det här är ett bra upplägg och jag tror det kommer gynna oss sen när säsongen drar igång. Ja, just de här övningarna ni kör då. Det är mycket skridskoövningar och sånt där och sen också en del utspel. Och ganska mycket skott också. Mm. Hur är det där? Ja, men det... Jag vet ju själv att mitt skott måste förbättras, så jag försöker ta vara på de tillfällena och försöker också bli bättre på skridskotekniken och kunna förflytta mig från punkt A till B fortare än vad jag gjort innan. Just det här, förbättra skottet då. Hur gör man det förutom att stå och nöta? Eller hur ska man knep? Ja, det är väl först och främst att bara gå till Skills Corner och stå där och nöta skott varje dag. Så det försöker jag göra. Sen är det väl att hitta liksom rätt klubba med flex och vinkel och sådär, så man får få ut det bästa av klubban. Och bygga en del i gymmet med kanske? Ja, det är också en del av det. För där har ni spenderat en hel del tid de senaste veckorna. Hur har starten på sommarträningen varit, tycker du? Nej, men det har varit bra. Vi började med fystester innan vi fick lite ledigt, så det var skönt att få dem avklarade. Och sen när vi kom tillbaka så har det varit hårdträning direkt och med intervaller och backträning och styrka, så jag tycker det har känts väldigt bra. Ja, ni har fått smaka på Husqvarnabacken några gånger. Hur har det där varit? Ja, jag har inte varit där uppe någon gång innan, men det var fin utsikt i alla fall. Det var synd vi inte fick titta på den så mycket, utan vi fick mest titta uppåt i backen. Men det var jobbigt, men väldigt bra. Men annars, som sagt, sommarträningen är igång för fullt. Vad känner du att du behöver jobba på när det gäller upplägget inför nästa säsong? Nej, men det är väl alla bitar egentligen. Framförallt styrkan, att bli lite starkare och kunna utnyttja det genom att bli snabbare och explosivare på isen. Och sen gäller det att få en balans där, så man inte bygger för mycket muskler och blir för tung så man inte kan röra sig på isen. Utan jag vill hitta en bra balans där, så jag blir stark och snabb på isen. Det är ganska många som kör gemensamt, både på isen och i gymmet. Hur skulle du beskriva stämningen i laget när ni är en bit in på sommarträningen så här? Ja, väldigt bra. Det var skillnad från förra året när vi började och vi var 7-8 styckna. Så det känns väldigt kul att ha nästan hela laget här. Så det tycker jag känns mycket bättre.